uppdelad tredje, sen Vanessa Varjolampi uppdelas fjärde plats, Linda Sandblom och sen då Sini Lällä. Heidi Erkinheimo var det väl här som stod i turen. No. Elina Smolander givetvis. Salomäki står i turen snart, men nu Laura Rautanen som får inleda hoppandet på 1.83. Det har visserligen redan Linda Sandblom, Heidi Erkinheimo och Vanessa Varjolamp gjort. Alla tre har rivit. Det gör inte Laura Rautanen som tar ett järngrepp om segern. Hennes fjärde hopp i den här tävlingen. Fjärde gången når hon över ribban. 1.83. Första försöket tangerat säsongsbästa för Laura. Linda Sandblom rev också sitt andra hopp på 1.83. Hur går det med Vanessa Varjolampi? Det går bra. Hon klarar det. Hon klarar det. Och då går hon in på en medaljplats för tillfälle. Det här är hennes personbästa, nytt personbästa tangera Hurani på 1.80. Nu är nu 3 cent högre. Vanessa Varjolampi, Turun Urheiluliitto, tar över andra platsen i tävlingen bakom Laura Rautanen. Heidi Erkinheimo har haft tillfälle häng på bronset ifall då inte Sandblom eller Sini Lällä klarar av den här höjden. Nu krävs det att Sandblom tar 1.83 för att hon ska ta medalj i den här tävlingen. Tredje och sista försök är 1.83, men det tar i redan tidigt i upphoppet. Och det blir därmed en fjärde plats för Linda Sandblom i vinterns andra tävling. Bättrar på med 2 cent från förra helgen. Och mycket övertygande ut i försöken där bakom Hanna Maher Latvala. Heidi Erkinheimo då, hon tar brons oavsett om hon klarar den här eller inte, ifall Sini Lällä inte tar, oj, ser du bara, tar 1.83 i sitt sista försök. Nu måste hon ta 1.85 för Erkinheimo klarar det här. Överraskande nog, Seinäjoki idrottaren som hoppar nytt personbästa igen. Hennes personbästa var 1.78 inför den här tävlingen. Nu är det redan 5 cent högre. Mycket bra tävling både av Erkinheimo och också då Vanessa Varjolampi, två av de här ungdomarna med idag. Imponerande. Sini Lällä vill hållas kvar i tävlingen och kämpa om medaljerna, måste hon klara det här. Precis som för Linda Sandblom sista försök och precis som för Linda Sandblom river Sini Lällä ut sig. Därmed är medaljörerna klara i damhöjden, men inte klara ännu i vilken ordning vi. Laura Rautanen leder damernas höjd och tar hon ett järngrepp, ännu starkare järngrepp om segern om klarar det här. Det gör hon med darr på ribban och jublar dessutom. Det här är tangerat personbästa och nytt års bästa för Vilppulan Veikots 26-27-åring Juha Isolehtos, tidigare topphopparens adept. Jag alltså delade statistik 2 inför den här tävlingen, men nu går hon i ledning till och med förbi Elerin Haas estfinländska flytten i Tammerfors. Heidi Erkinheimo tävling har redan nu varit om inte en full träff så åtminstone nära på. Efter tillfälle 3 i tävlingen. Om hon tar det här kniper hon med allra största sannolikhet andra platsen. Också Vanessa Varjolampi har rivit sina 2 första försök på 1.85. Men hon har färre rivningar på den tidigare höjden 1.83. Och därmed är Erkinheimo, säger ni, och idrottaren för tillfället 3 i tävlingen. Oj vad det var nära! Oj vad det var nära! Helena tar i. Det blir inte en tredje person rekordförbättring för Erkinheimo, men ett FM-brons blir det. Oj vad det var nära. Men också plocka härifrån att IF Åsarnas Elin Pajunen var 9 i den här tävlingen. Upprepar mig, men det ser väldigt lovande ut inför sommaren. Och tillbaka till höjd, det hände någonting konstigt där med Vanessa Varjolampi. No jo, det stör knappast så mycket. Hon tar silver i den här tävlingen med sitt personbästa 1.83. Och då är det också klart att Laura Rautanen kommer att stiga upp på den högsta prispallen ikväll. Sandblom ger kamraten kran.
Brons alltså till Heidi Erkin Heimo. Silver till Vanessa Varjolampi. Och guldet till Laura Rautanen som tog 1.85 i andra. Här andra försök på 1.87 och hon klarade igen. Wow, vilken tävling hon gör. Och nu blir det ju riktigt intressant. Hon klarar 1.87 så här visserligen med darr på ribban. Men EM-höjden är 1.89. Bara 2 cent upp dit nu. Vilken tävling hon gör, Laura Rautanen. Det här kom lite överraskande för många. Tar nu sin 7:e FM-medalj. 3 både inne och ute inför det här. Ett guld från vardera och nu ett 3:e guld då i karriären. Men precis som Salomäki får hon försöka ta sig in i EU-flyget. 1.87 var redan det personbästa med 2 cm. Nu ytterligare 2 cm. 1.89 på ribban. Andra försöket inte ens särskilt nära på det första. Men kanske hon har sparat lite krut ännu till de här försöken. Hon har ganska många hopp redan i benen. Här är den i Tammerfors kvällen. Guldet är redan klart som bekant också de andra medaljerna. Vanessa Varjolampi silver, Heidi Erkin Heimo brons. Närmast före då Hangö IK:s Linda Sandblom. Men Laura Rautanen Vilppulan Veikot har förbättrat årsbästa med 6 cm redan ikväll. Blir det ännu 2 cm? Ja, det här var bättre försök. Men inte heller det leder till en EM-plats. Tredje försöket, sista försöket för Laura Rautanen. Som sagt, EM-gränsen 1.89. Guld har hon i bagage och mer än det blir det inte heller. Men bra redan det. Över förväntningarna, hennes tävling gör nytt person bästa med ett par centimeter utomhusrekordet 1.86. Så hon har redan nu överskridit den. Personbästa alltså för hela topptrion. Laura Rautanen, Vanessa Varjolampi och Heidi Erkin Heimo som alla får en kram där av tävlingens 4 Linda Sandblom. Här är nu resultaten. Sinilällä och Sandblom delar på 4:e platsen bakom trion Rautanen, Varjolampi, Erkin Heimo. Största besvikelsen Elina Smolander som fick nöja sig med 1.77. Onnittelut paitsi Suomen mestaruudesta, niin uudesta ennätyksestä. Aloitetaan tuosta ennätyshypystä 187. Tuntuuko, että siinä loksahti nyt kaikki palaset kohdille niin hyvin kuin vaan voi? No siinä itse asiassa sain sen tekniikan siitä lopustakin kulkemaan, mutta kyllä se vieläkin vähän vaihteli, että ei se ihan vielä niinku ehkä parasta kuitenkaan varmaan ole. Entä sitten nuo yritykset 189, miten lähellä ne omasta mielestäsi olivat? No kyllä se toinen oli, niinku, se oli vähän kolahti rimaa ja ekassa oli ilmaa tosi paljon, mutta sitten tapahtui kaikkea muuta siihen riman päällä. Että kolmaskin, no sitä mä en hirveästi muista, että millainen se meni varmaan sitten ihan flowlla. Mutta ihan lähellä oli kuitenkin onnistuakin ne. Tuliko sinulle itsellesi yllätyksenä, että jo tällä hallikaudella ihan tosissasi yrität tuota EM-kisarajaa? No ei se kyllä mikään yllätys ole, että kyllä sitä aika hyvin tietää kuitenkin kuntonsa ja niin paljon hypännyt sitä samaa 85-86, että kyllähän sitten vähän odottaakin, että se ennätys sieltä paranisi enemmänkin. Kerro vielä Laura, mistä juontaa juurensa ne rituaalit, mitä aina ennen hyppyä teet, ne on aika pitkät ja monivaiheiset. No joo, mä en tiedä, ne vaan rupeaa tulemaan automaattisesti, kun alkaa se kisatilanne. En mä reeneissä välttämättä tee niitä, että no sitten kun kisa tulee päälle, niin ne vaan. No on ollut kauan. Hyvä, kiitos paljon.